Hej, vi är fyra elever från Upplands-Bro gymnasiet som går på medieprogrammet. Och idag tänkte vi prata lite om prostitution och trafficking. Vi är fyra tjejer och jag som pratar är Sofia. Sen har vi Jonna, Emma och Amelie. Vi ska då alltså prata om människohandel och det kan vara allt från tiggeri, ja, till att begå ett brott. Men vi har valt idag att fokusera på prostitution. Yes. Och då, Emma, kan inte du berätta lite om liksom, de tre största synsätten på vad prostitution är och liksom, vad man vill göra med det i de olika länderna? Absolut. Det finns tre förhållningssätt. Och det är staternas förhållningssätt till prostitutionen. Och den första kriminaliserar prostitution och kallas prohibitionistiska synsättet. Och där är alla aktiviteter som rör prostitutionen, alltså köparna och sen kvinnorna då oftast i prostitutionen som är brottsliga. Och ja, vad tycker ni om det? Jag tycker det är bra. Jag tycker också det är bra. Att det ska avskaffas helt alltså. Alltså ja. Båda det ska både vara olagligt att köpa och sälja. Ja, alltså det är ju så det ska vara. Ja. Det är, alltså jag tycker inte ens att det är någon fråga om det. Varför, ja, nej. Nej, det borde vara, nej. Det är konstigt att det ens skulle vara lagligt. Ja, men det enda jag tycker är, alltså varför det är bra att det bara är olagligt att köpa. Är för att tjejen, ja det är ju ofta tjejer, att hon inte borde få något straff. Mm. Alltså det kan vara olagligt att sälja, men att tjejen borde få typ behandling. Ja, eller något sorts alltså, hjälp. Eller något, ja, hon borde få hjälp. Beroende på vilken situation. Psykolog och allt möjligt. Och den som köper ska ju få ett straff. Mm. Ja. För det är ju... Om vi säger att hon... Om hon är tvingad till det. Så kan men det är de ju oftast på något sätt. Det är nästan ingen... Nej, alltså man gör det ju inte frivilligt. Nej, inte vad jag tror i alla fall. Jag tror väldigt få som gör det helt frivilligt. Mm. För det är typ en hobby. Det finns ju typ inte. Nej. Så att, alltså, det är därför jag känner att varför ska tjejen bli tvingad när hon inte vill det egentligen? Ja. Mm. Och straffen för kvinnorna på det här synsättet kan vara från böter till dödsstraff. Och den finns i vissa delar av Nigeria, Afghanistan och Iran som mest liksom. Men även så finns, nej det är fortfarande ettan, okay. Det är straffet bara. Mm. Men det finns även i USA, Tanzania och Kina. Som straff. Och då att gäller... båda delarna är helt olagligt. Precis. Aha. Och det kan alltså göra att kvinnorna kan få dödsstraff till exempel. Ja, men det är ju inte rätt. Nej, det tycker jag inte. Nej. Jag tycker också det är fel. Det är jävligt fel. Man kan ju inte dödas. För att bli tvingad till att göra något. Nej. Nej, det går ju fan inte. Nej, men... Jag vill ha bort det helt, men ändå om man liksom blir utsatt för det så borde det inte finnas någon straff för det. Nej, för det är ingenting liksom de vill göra. Alltså, de blir ju oftast tvingade och då ska man inte få straff för det. Nej. Nej, för det är inte ens egen vilja. Det är som Så på ettan tycker vi då i alla fall att det är bra att det är brottsligt eller att det kriminaliseras. Ja. Men vi tycker inte att kvinnan som förmodligen alltså, i de flesta fallen då kvinnan har blivit tvingad till inte ska liksom bli dödad eller få någon böter eller någonting. Utan snarare det behandling. Det är behandling. Som i Sverige. Mm? Det är inte alls som i Sverige. Jo, du kan inte bli med. Okej, det andra systemet eller synen är att kallas abolitionistiska. Och syftar att avskaffa prostitutionen. Och anledningen här till att kvinnorna inte kriminaliseras är för att de ofta ses som offret. Och ja, det är därför de inte ska få straffet. Och det var ju typ som vi tyckte på ettan. Mm. Vad tycker ni om det? Det är bra. Det är bra. Jag har pratat om det innan. Ja. Och det som man gillar med det här synsättet också är att man arbetar förebyggande mot könssjukdomar och HIV. För att eftersom att prostitutionen ligger i det liksom dolda så är det jättemycket så här att smittorna kan spridas skitsnabbt. Ja, och, det. Alltså, det man vill ju ha så lite människor smittade, speciellt om det gäller liksom HIV eller något sånt. Som liksom kan, alltså, som är livs...
hotande. Ja. Och de länderna som har det här, det är vanligt i Västeuropa, alltså där vi bor. Och till exempel Storbritannien, Frankrike, det är ju Västeuropa. Mm. Men det finns även andra länder på andra ställen, till exempel Vietnam, Sri Lanka och Peru. Och Sverige räknas också till abolistiska. Ja. Abolitionistiska menar jag. Ja. Abololo. Okej, så den tycker vi är bra. Mm. Nummer två. Ja. Det tredje är det reglerande. Och tillåter prostitution. Men det tillåter inte prostitution överallt. Utan staten reglerar det på olika sätt. Och det är därför det kallas reglerande. Och då kan det vara att prostitutionen bara får äga rum i vissa städer eller områden i det landet liksom. Det är ju helt sjukt. Alltså varför det känns som de bara försöker göra det lätt för sig själva och bara vi. Ja men alltså om det är så där då är det ju hur lätt som helst. Men då är ju inte för så lagligt längre. Nej, alltså du får ju göra det, det är ju som att vara. Det kommer ju öka hur mycket som helst. Ja, det är bara blir ju då. Det blir smutskastat också. Att man bara tänker att det bara springer runt massa prostituerade kvinnor till exempel i ett område. Och att man kanske, det kan uppstå skällsord av det och sådana saker också liksom. Så jag tycker att det känns som en negativ liksom. Ja, alltså det är inte okej att man ska liksom tycka att prostitution ska vara lagligt. Mm. Alltså det är ju, det förstör ju liksom människors liv. Ja. Både offrets liv och alltså den som köper, för att den har ju typ, vad jag tror, nästan alltid en familj. Kul att veta typ att min pappa köper sex av någon som inte vill liksom. De har ju förmodligen alltså antingen barn eller fru eller flickvän eller vad. Och här är de här länderna eller som har de här reglerande. Så är det ändå krav på att kvinnor ska registrera sig hos polisen eller gå på regelbundna hälsokontroller. Men det är ju jättemånga som struntar i det. Så det systemet är inte ens någonting med saken att göra. Nej, det tycker inte jag heller. Nej, det är inte de som ska kontrolleras. Det är ju fan männen som, eller, som ska bort. Det är, men det var som du sa, Jonna. Det känns bara som att de som tycker det här nu då, vilka var det? Vadå? Du sa att det var någonting med det är reglerande. Mm. Alltså de som bestämmer över det landet. Ja, staten. Mm. Det är liksom, de orkar typ inte ta tag i det. Nej. De bara. Och då känns det som samhället blir mycket mer kanske avdelat. Om vi säger att prostitution bara skulle vara alltså, lagligt i vissa städer. Ja. Känns ja. Som liksom de fattiga kommer att sig som de rika kommer bo med. Jo, men det är som. Ja, och då är det enda som händer i den staden. För vem vill gå in där det ligger, alltså. Ja. Men sen är det också några länder som har det här är ju Nederländerna, kanske inte värsta chocken. Det visste man ju nästan. Mm. Tyskland, Turkiet och Grekland. Och i Nederländerna så får man ju bland annat också ta vissa droger och sådär. Det är ju känt. Och de har officiellt gett kvinnor i prostitution samma rättigheter som andra arbetare. Och det är sedan 2000 också lagligt med bordeller. Så de har rättigheter tydligen, enligt dem. Men de får ändå liksom jobba på bordeller och sådär. Alltså liksom ett horhus. Helt sjukt. Vilket känns som att det är inte en rättighet att få jobba där. Nej, verkligen inte. Alltså jag tycker inte, alltså om man ska arbeta någonstans kan man utföra ett arbete. Det är inte, jag tycker inte att man utför ett arbete. Om man blir tvingad att förstöra sitt liv. Och även arbete. Det är ju galet. Jag tycker att att om man är prostituerad, som ni sa, det är liksom inget jobb. Det är liksom, man är bara ett objekt. Ja. De ligger där typ stilla eller blir tvingade till att göra någonting. Drogade. Och, ja, precis. Det är jättemånga som blir neddrogade också. Och det här med att ingen av oss tror väl att man gör det frivilligt. Det finns alltid någon liksom bak, alltså något bakomliggande som har gjort att man har hamnat där. Mm. Det är inte så att när man var liten, min största dröm är att bli prostituerad. Nej. Det är ju någonting man inte ens vet finns förrän man blir lite äldre. Ja. Jag visste inte det när jag var liten. Fast de vet inte om man skulle bo där i Nederländerna eller vad. Då kanske man växer upp med en helt annan synsätt på det. Så om vi skulle ha liksom en nederländsk person så skulle den förmodligen tycka annorlunda. Men inte alla, men jag tror det kan vara vanligt att man Om man har växt upp
beskriver ni liksom synsättet om man bara, min mamma är en prostituerad. Kanske inte tycker att det är något fel med det för att man har växt upp med det. Men och det vet inte jag. Den här då, reglerande med registrering och så hos polisen eller sådana här hälsokontroller anses vara liksom alltså det, att det gör det lite lättare för de prostituerade tycker de. Men i Sverige har vi ju ingen sån som gör att livet ska vara lättare för kvinnorna i prostitutionen, för det ska ju inte finnas alls. Nej, tycker vi i alla fall. För att alltså, ingen ska behöva bara, jag lever i en underlättad prostitution. Man bara, nej, alltså prostitutionen i sig är ju illa, så det blir inte bättre för att... Ja, jag får hälsokontroller. Så alltså, då är det lugnt. Livet är great. Mm. Ja. Det finns ju liksom andra jobb som de kan göra. Ja, gud. Ja. Och, fast problemet är att det inte alltid finns det. Och jag tycker det är orättvist kanske... att de ska behöva ta det valet trots att de inte vill. Ja, det kan nog vara en sista utväg för vissa som har det jättesvårt. Och, liksom. Ja, tror jag också. Och då tycker jag inte, alltså visst då har man ju inte, alltså då tycker jag man har blivit tvingad till det ändå. Mm. Ja, det är klart, det är inte frivilligt för det. För det är ju bara någonting som man, alltså annars skulle man kanske dö eller någonting. Ja. Mm. Nej, men jag tror många säger att de... Alltså att de gör det frivilligt för att typ en försvarsmekanism för sig själv. Mm. Mm. Alltså de känner sig lite mer liksom... Ja, känns mer okej om de känner att de har valt det fast de inte har det. De lurar sig själva att de har valt det själva. Ja. Mm. Nu ska vi gå vidare till nästa punkt. Och det ska handla om trafficking och vad det innebär och så. Så jag tänkte att du, Jonna, kan få förklara lite vad det betyder och så. Ja, trafficking, även kallad människohandel, är alltså när man utnyttjar personer eller människor till tvångsarbete. Det är ofta prostitution, men det kan också vara hushållsarbete eller att personerna eller människorna i fråga får arbeta i olika fabriker. Mm. Mm. Och straffet om man är en som har handlat liksom en människa kan vara kan vara 2-10 års fängelse. Vad tycker ni om det? Lite. Ja. Alltså 2 år är ju inte mycket. Nej. För att liksom ha förstört någons liv. Ja. Eller flera. Fleras liv för 2 år. Mm. För jag tror det är väldigt sällan man får liksom 10 år. Mm. Jag tror det tror jag. Alltså, liksom, måste ju spannet är ju då, det är ett 8-års spann. Ja, så att det är grovt det måste vara för att det ska bli 10 år. Mm. Så att det, alltså, det är riktigt jävla liv. Man ska alltså... Egentligen borde det vara hur många alltså, år som helst. Ja, livstid. Vad man än har gjort. Liksom. För det är ett sjukt beteende. Jag förstår liksom inte det hur det känns liksom om de vill... Nej. Om de vill liksom... Kan inte det? Få bort det. Ja. Så tycker jag att de borde höja straffen så att, straffen så att människor som är allvarligt på det så att de liksom... Ja, så man blir lite rädd och inte... Mm. För man ser väldigt lätt på det nu. Ja, annars kan man bara, okej, jag sitter 2 år och sen kan jag ut och... Gör det igen. Ja. Mm. Man förstör någons liv och så sitter man bara 2 år. Sen, sen lätt, går de ut och gör det igen. Ja. Och liksom offren blir ju för fan traumatiserade för livet. Men gud, de kan ju inte leva normalt efter det. Nej, och så ska den som har gjort det bara sitta i fängelse i 2 år. Ja. Jag tror, för jag tror att det lägsta av... 2-10 är nog ofta det som inträffar. Ja. För att det är så pass svårt, eftersom att det är liksom i undervärlden så är det svårt också att ha alla bevis, alla vittnen, alla för att bevisa någonting. Men det är inte ofta liksom den som blir utsatt kommer ihåg precis vad som hände. Nej, hur ska den liksom veta vad alla heter och vem det är? Alltså det är de får ju helt omöjligt. Om den kom från ett annat land, den kan väl inte säga. Kanske språket eller... Alltså, och det är ofta sådana här säljare och så, eller sånt där har... fejkade namn för att... Ja, det är inte så att den säger sitt personnummer. Ja, alltså, jag bor här, bara så du vet. De är väl vana, antar jag. Alltså, de har väl hållit på med sånt. Ja, och, då, och liksom. Om man säljs så säljs man ju inte bara till en person oftast. Nej. Alltså, man kommer ju till ett så här hus och så är det typ 40 personer om dagen. Ja. Hur ska man komma ihåg alla dem? De kan vara fastbundna liksom vid sängar eller vid stationer om de jobbar på typ en fabrik eller något sånt. Ja. Och de flesta, alltså om det är prostitution vi pratar om så är det ju, de är ju typ meddrogade. Mm. Ja. Hur ska man då minnas vem det är som görs? Alltså, och liksom hur ska man då försvara sig i domstolen eller vad det blir
till den som ska få fängelse om man inte kommer ihåg någonting. Nej. Och jag antar att alltså, säljaren lär ju hotat massor ja. Alltså, till personerna. Ja. Liksom. Ja. Så jag tror att alltså, om jag, nej, jag tror det är bara man... en enda stor röra och liksom, man borde ta mer allvarligare på straffen. Ja, man borde skrämma bort dem. Nu kommer vi prata lite mer om olika straff och brott. Med ja, olika sexbrott. Mycket fokus på typ våldtäkt. Eftersom att prostitution faktiskt är organiserad våldtäkt. Yes. Ja. Mm. Det känns som att inte alla riktigt förstår att det verkligen mm. är det. Alltså organiserad våldtäkt. Är ja. Exakt vad det är. Ja, ja det är precis vad det låter. Så då tänkte jag, då har jag lite siffror på våldtäktsdomar. Ja, precis. I Sverige då, då. Och det här är då på våldtäkt, men vi tar upp det för att... ja, vi har i ju princip sagt det nu. Är samma sak. I princip samma sak, bara det att den är organiserad. Och att en våldtäkt oftast sker, inte spontant, men att den inte är planerad. Mm. I Sverige då har vi minst 2 år och högst 6 år. För en vanlig våldtäkt, om man säger så. Mm. Det är ju helt... Alltså det är helt det är ju samma sak där. Alltså ja. Det är för få år. Och här är det till och med max 6 år. Det är ju skitlite. 2 år. Och då måste jag nämna, innan vi ens börjar prata om det här, bara så att man har det i baktanke, att ni ska veta hur många våldtäkter som aldrig ens blir dömda. De hittar inte ens våldtäktsmannen. Mm. Ingenting, alltså det här är av de som blir dömda, vilket inte ens är många, så är det här skitstraffet de får. Alltså vad är det här? Det så jävla, alltså om det skulle varit någon i min närhet eller om det skulle varit jag själv så bara blir jag dömd till typ 2 år. Man skulle ju bara, ha här har du förstört hela personens liv. Den personen kommer alltid minnas det. Och de får sitta 600, 720 dagar typ. Det är ingenting! Det är helt sjukt! Alltså det går inte. Det är helt sjukt. Och sen finns det ju då grovare våldtäkt och då är det 4 till 10 år istället för 2 till 6. Oj, farligt straff. Ja, och då är det ju liksom grov. Grov våldtäkt, eftersom att det står grov i lagen. En vanlig våldtäkt kan vara jättegrov. Jättegrov. Men att en grov våldtäkt, då är det ju verkligen, alltså personen kanske nästan dör. Ja, de flera, ja. Alltså och då är det ändå högst 10 år, då är det ju fan... Nej. Minst 4 år. Alltså det... 4 år, man hinner inte ens bli gammal. Nej, alltså... Hinner man ens liksom ändra sitt tänk? Nej. Ja, det är liksom de här personerna som våldtar är ju antagligen lite skadade. De är psyko. Ja, och liksom... För, eller man kan inte resonera det på ett liksom normalt sätt. Så man är ju knäpp i huvudet om man tänker att det är en bra idé. Mm. Sen har vi sexuellt tvång som jag inte är helt hundra säker på. Där är det 6 månader till 6 år. Och då tror jag att det kan innebära våldtäkt också. Eftersom att det är 6 månader till 6 år. Så då kanske vanlig våldtäkt eller vad man nu ska säga ingår i sexuellt tvång. Men det vet inte jag. Men om vi antar det. Men vadå, sexuellt jag kan tänka tvång med... är väl typ våldtäkt? Ja, men jag kan tänka mig att typ det var olika straff till. Och liksom... Alltså det måste inte vara samlag i sig, utan det kan vara allt däremellan liksom. Ja, lite såhär trakasserier och sånt också, tror jag. Eller typ tvingas suga av någon eller sånt. Men det här är saker vi inte är hundra på, men det är vad vi tror. Ja, vi har tolkat så. Hade vi några sådana där om hur många våldtäkter som anmäls? Nej. Eller så här kommer in per år eller något. Men man måste ju tänka också hur många som inte blir straffade överhuvudtaget. 2014. 2014, av de som har anmält överhuvudtaget någonting, sexualbrott var det 19 700. Och av dem var, antar jag, 6 620 våldtäkter. Av de som har vågat ringa in och bara, hej, vet du vad som händer? Liksom. Det är inte ens alltså, många som vågar att göra det, för de är helt förstörda. Alltså, jag tror det är hur lite som helst som jag anmäler. Tror att de flesta kanske föredrar och bara, jag håller för mig själv och bara försöka glömma bort det. Skam typ. Ja, folk känner sig smutsiga liksom. Mm. Och det här var 2014, då var alltså, av dem var 2014 6 620 våldtäkter. Anmälda. Det är sjukt mycket. Men hallå, vänta. Och det är bara de som är anmälda. Ja. Det är 365 dagar på ett år. Ja. Vänta, men lägg av! Så där kan du ju fan inte säga. Fattar hur många om dagen? Per dag, ja. Gud, det är typ det sjukaste någonsin. Det är typ det äckligaste jag har hört.
Det där var jag faktiskt inte beredd på. Shit alltså. Amelie, hade inte du lite så här statistik på vart någonstans våldtäkter och sexualbrott liksom sker? Jo. Eller tar plats eller vad man ska säga. Ja. Vad är det vanligaste istället? Det vanligaste är med 36% en allmän plats. Det kan vara så var som helst. Mm. Ja. Där typ, det finns ja. Folk. Tunnelbanan, lekplats. Typ vart som helst. Vart som helst. Mm. Ja. Inget privat område utan kommun och ja. Sånt. Ja, sen är det då 31% sker på en arbetsplats eller skola. Ja, det där blev jag jättechockad över. Mm. 31%. Ja, det blev inte jag chockad över, men det är men jag menar en skola. Sjukt mycket. Ja, en alltså, lärare. Då måste ju vara lärare då som... Nej, det måste ju inte. Det kan ju vara en elev. Alltså klasskompisar, ja. Lärare, vad som helst. Mm. Man vill ju liksom man, känna sig trygg i skolan och på sin arbetsplats. Om liksom någonting. Det är liksom... Det viktigaste är att känna sig trygg på och så liksom ja, det är de man ska kunna lita på, till exempel personalen och så. Man är där i så många timmar varje dag. Ja, så. Ja, nej. Jag skulle bara känna mig äcklad och känna liksom en rädsla för att något skulle hända medan jag gick i skolan. Mm. Man ska inte behöva känna den. Nej, det tycker jag inte alls. Ja, nästa då är 21% sker i bostaden. Alltså hemma. Ja. Mm. Oh. Det och det kan ju vara typ såhär, släkt, familj, vänner, föräldrar, syskon, helt okända personer, beroende på vad som alltså, händer. Alltså hemma är ju tänk helt åt helvete. Ja. I sitt eget hem, tänk om liksom. Där ska man ju vara trygg om något. Ja. Mm. Där skulle man känna sig riktigt jävla kränkt. Ja. För då kan det vara svårt att rehabilitera sig. Ja. Och flytta från där direkt liksom. Mm. Ja, jag skulle inte vilja. Om ens det hjälper. Liksom. Jag tror inget att problemet med att det var ens hem förstörde. För att även om man får ett nytt hem så är det samma känsla, tror jag. Ja. Mm. Vilket, ja. Och sen är det 12% sker på annat. Ja. Vad det kan annat vara. Område typ. Ja, men det som inte var inräknat här. Sista statistiken innan vi lämnar brotten och straffen. Är på våldtäkt är det från 0 till 17 år så är det 92% tjejer som blir våldtagna. Och i åldrarna 0 till 17. Mm. Vilket känns inte bra alls. Nej. Mm. Alltså vi är 17 nu. Ja, det är bara tjejer. Och tjejer. Men precis. Så då kan man ju dra slutsatsen av att som vi tog upp innan, att det är oftast i de yngre åldrarna som man blir utsatt. Och oftast är det kvinnor, men det finns såklart män som också blir våldtagna, absolut. Och all sorts våldtäkt och alltså ofredande mot någon som man... Som får, en person som får någon att göra något som de absolut inte vill, alltså är hemskt i vilket fall som helst. Mm. Även om det är världens minsta sak så är det fortfarande inte okej. Så det är liksom ingens fel att den blir våldtagen. Alltså det kan aldrig, vara liksom vem. Det är aldrig offrens fel. Nej. Alltså det kan ju precis vara vem som helst. Ja, oavsett om det är en 50-årig kvinna eller en 16-årig pojke, det spelar ingen roll. Nej, men oavsett, för att det är ju många som får höra i domstolen så här, vad har du på dig? Eller vad hade du på dig när det hände? Man bara, det alltså man ska kunna gå naken utan att någon ens petar på en. Alltså det ska inte hända alls. Nej. Sen så finns det såklart också människor som försöker motverka detta. Alltså olika organisationer och allting. Och just det som vi pratade om i slutet nu, att tjejer 0-17 år är liksom den vanligaste. Så är det en organisation här som heter ECPAT. Vet inte. Ekpat. Ja, ECPAT då, som just lägger fokuset på barnhandel och prostitution inom barn liksom. Är det en svensk eller är det en... Det är inte en svensk, utan det är alltså hela världen. Internationellt. Ja, precis. Mm. Vad gör de då? Jo, de försöker att öka kunskap om just det här området som... Alltså de går ut och... Föreläser olika skolor, alltså för unga barn. Liksom. Ja. Och så står det att de delar information och analyser i digitala kanaler. Så att man liksom, för att sociala medier och så vidare är en stor del av världen idag. Ja. Och ja,
tycker väl det är enkelt. Yes. Och så gör de människor medvetna om hur de liksom i sin vardag kan bidra till kampen om barnsexhandel. Mm. Och som jag sa så utbildar de, eller inte utbildar men de informerar alla som jobbar med barn eller för barn eller barn. Mm. Liksom. Försöker de även förebygga dessa brott. Och de driver en så kallad hotline. Sen 10 år tillbaka där man kan ringa in anonymt och skicka in tips som sedan granskas av dem liksom, så de försöker byta ner det och sen skickar de det vidare till polisen så att, för att ibland så det är många som anser att polisen inte tar det seriöst och här så gör de ju faktiskt det och då så kan det ju vara skönare att ringa till dem som liksom förstår och är vana med det precis, liksom har vana och sen så kan de skicka vidare till polisen, det kanske känns tryggare för dem själv. Skapade även den här organisationen en annan organisation som heter Uppförandekoden. Mm-hmm. Där de har med över 1000 stycken resebolag. Alltså, jag läste att Apollo var med, Ving, fritidsresor, alltså vanliga resebolag. Mm. Där de är med mot kampen och mot för att eliminera barnhandel. Och det de gör då det är att de har utbildat alla deras personal och så. Typ reseledarna. Ja, precis. Så de ringer in och de får veta hur de typ ska hantera olika, om de ser någon misstänkt så får de ringa in så de lär sig hur de ska hantera olika situationer och sånt. Och det tycker jag att det var ju ett av de smartaste. Ja, det är ju för faktiskt det. Ganska ofta liksom utomlands. Ja, precis. Mm. Det är därför jag tycker liksom så pass 1000 resebolag, det är ändå många. Det känns riktigt mycket. Handlet liksom en organisation som har tänkt lite. Ja, liksom. De känns väldigt seriösa. Ja, för jag hade svårt att tänka innan så här, bara vad finns det att göra för att det ska bli bättre. Men sen finns det sidor på nätet också om man googlar vad man kan göra eller vad man ska göra som om man är osäker eller vill ha mer information. Det finns svenska sidor också. Okej, det var allt vi hade att säga idag om prostitution och människohandel. Vi hoppas att ni verkligen har lyssnat och tagit del av vår information och verkligen tänker till nu så vi kan förändra det här och få ett slut på det hela. Mm. Ja. Det var allt för oss. Yes. Ja. Hej då!